vi frågade dig som lyssnar, vilket är det sämsta reaköp någonsin? Det var ju många som slog till på Black Friday. Folk har gått crazy. Johanna skriver här, 85% rea på en självrengörande katttoalett. Perfekt. Måste ha. Den skulle tömma och rena sig själv. Min ena katt vägrade gå in i den och när den rengör så låter den i 35 minuter och det luktar bränd skit i hela lägenheten. Aj. Fail. Aj. Det låter inte så hon bra. Hon är kattig. Alltså. Hon köpte 30 kilo spån för, för en hamsterbur. Värt att notera, jag har ingen hamster. Men det var ett bra pris. Det är så, när man ser den röda prislappen och bara tänder till direkt. Alltså mitt problem är att jag blir ju en annan person när jag går på rea. Då blir jag Ola Lash. Ola Lash är liksom en blandning av David Bowie och Peter Siepen och liksom kommer undan med lite sköna grejer. Men mycket zebrarandigt, mycket glitter, allt tänker jag. Allt det här hänger ju liksom i min garderob. Inte på, jag har ju bara svarta kläder. Du har svart på dig varje dag. Varje dag. Every day. Men på rean, då flippar du. Då är jag helt crazy. Jag lyssnar på det här. Mose skriver på vår Instagram. Jag fyndade DVDs för 1000-lappen endast för att komma hem och upptäcka att jag varken har en DVD-spelare eller dator som tar in CD. Nej, det där är också så här, att man bara ser billiga DVD-filmer. De är ju billiga för att ingen kan titta på dem. Det är ett dött format. Herregud, men vet ni vad jag köpte för, jag tror det var 2 år sedan? Spikmatta. Kommer du ihåg vilken grej det var? Jag tror du skulle prata om din blommiga bomberjacka nu, för den var lite märklig. Nej, men den är en sån sorg. Daniel köpte alltså en bomberjacka för 4 000 kronor med blom. Den är jättemärklig. Jag har aldrig sett dig använda den. Jag blev påsåld den. Det kommer jag aldrig göra. Den var alldeles för dyr. 4 000 på rea. Alltså, det var reapriset. Ja, men vad skulle du berätta om den andra? Nej, men spikmatta var också en sån här grej som jag tänkte, wow, det här ska jag verkligen använda mig av. Det blev ju årets julklapp. Så jag bara, nu kör vi. Aldrig använt. Den bara står där. Men det där är så här, man får ju så här vision av sig själv hur man ska bli. Man ser det här billiga och bara, åh, det här billiga kan göra mig till den här människan. Det var som när jag köpte så här en fucking lergryta för att jag trodde att jag skulle bli en sån som så här lagade marokkanska grytor. Man bara, jag har aldrig använt den. Alltså, börja med att värma en billig pizza först. Liksom, exakt. Men Happy, är inte du lite marokkan? Jo, min pappa är halvmarokkan så jag är kvarts marokkan. Men det blev ändå inget. Men det blev ändå ingen. Det blev ändå så min vision var ju så här, jag ska ta in kulturen i mitt liv, min marokkanska kultur, men ja, det hände inte. Köp Moroccan oil nästa gång. Det kan du nog använda det av. Oh, ja. Det blir nog använt i alla fall. Men grytan är for life. Den här bomberjackan, Daniel, jag vet inte. Gud, vi får inte prata om det mer. Jag mår dåligt. Kan du inte lägga upp en bild på den? Jo, det kan jag göra.